Brodine upp till Ytterdell. Olle Liss i mål! 1-0 Djurgården i powerplay, Olle Liss! Nu är den där positionen. Rödin, Kinnvall. I mål! Det kvitterar till 1-1. Johannes Kinnvall. Sliter. Andersson lugnar ner. Ja, bra passning, friläge. Emil Berglund i mål! Djurgården 2-1. Klasen hittar en väg in. Liss tillbaka mot Klasen. Oh, det var mål! Det är mål! Det är 3-1 för Djurgården. I mål! Det är reducerat till 3-2. Brynäs får utdelning. Och det är 1-0-4 kvar.